Alltså jag vet inte. Jag har sett han, men nej, jag kommer Michael till... Jackson. Nej. Någon känd. Och det är inte min farfar, han såg inte ut sådär. Vänta, jag vet. Statsmeteorolog typ. Kan du säga efter mig, Hilda? Ja. Statsepidemiolog. Statsepidemiolog. Corona. Jag vill inte att någon ska dö av det. Hur gamla kan det? Jag hörde att en person har dött här i Sverige av corona. Bara en. Hur ser corona ut? Ingen vet. För det syns inte. Ungefär som en lila boll med lila sprat och små röda fjädrar på spraten. Och ni tänker er typ en massageboll. Fast med lite mjukare och en röd. Jag vill läsa till Sicke, min extra farfar, att han ska skydda sig med mina tips. Man ska inte peta i ansiktet. På varann när man... Inte på varann, man ska inte pussas. Man får göra så här med armbågen istället för typ high five eller någonting. Ungefär så här. Min pappa lät mig kratsa naglarna. Det är som att man kratsar en hästhovar. Och sen, när man står här, så... Man ska ungefär stå en meter eller två meter ifrån varandra. Två millimeter menar du? Millimeter. Ja. Det där är inte. I Japan har de munskydd. Alltså det har ju spridit sig lite till Sverige. Ja, det har ju tyvärr spridit sig till Sverige. Så ta nu till er råden som barnen har gett er. Kratsa naglarna, ungefär som på en häst. Det vill säga tvätta händerna. Håll avstånden. Och försök själva att säga statsepidemiolog. Det är inte så himla enkelt som du tror.